Hör ni vad jag säger förresten? Det gör ni. Jag tänkte ge en bild av vad som händer i det här rummet just nu. Jag pratar. Och när jag pratar så pressar jag luft från mina lungor. Och så går den luften upp genom halsen och där sitter stämbanden. Och då vibrerar de och där skapas ett ljud. Och det ljudet går vidare via näshålan och munhålan och så blir det sådana här ljudvågor som far ut i rummet. Det är vad som händer i det här rummet just nu. Och i rummet finns det en massa öron. Och när ljudvågen träffar öronen så går ljudvågen via ytterörat, genom mellanörat och in i innerörat. Och i innerörat så omvandlas den här ljudvågen till elektriska impulser. Och så går den vidare in i hjärnan och så hör ni. Och det ni hör, det är inte bara min röst, utan det är också vad det här rummet gör med min röst. Och vissa av er kanske tycker att det jag säger är intressant och då börjar ni att lyssna. Och om förutsättningarna i övrigt är bra så kommer några av er att komma ihåg vad jag säger. Vi kan inte stänga av hörseln, den tar aldrig ledigt och tyvärr är hörselsinnet väldigt omodernt för det är anpassat för naturliga ljud i naturliga miljöer. Och det är väldigt sällan vi får uppleva det. Och vi har frågat elever och vi har frågat lärare som jobbar i skolan vilka önskemål de har. Vi vill ha bättre taluppfattbarhet, vi vill ha lägre ljudnivå och vi vill ha bättre talarkomfort. En annan bra sak är att ha en stor del av undervisningen utomhus. Och där har vi en ljudmiljö som är väldigt, väldigt bra för barn. Ett par veckor senare så var jag ute och plockade svamp i skogen med min son Albin och då märkte jag att jag kunde prata med honom utan att höja rösten på väldigt långa avstånd. Taluppfattbarhet påverkas av många saker. Det påverkas del av talarens röst. Det påverkas också av lyssnarens öron. Men det påverkas också av rumsakustiken så rösten får möjlighet att nå fram till lyssnarens öron så att det är enkelt att lyssna. Och så pratar jag till eleverna så kommer ljudvågorna från min mun då att träffa elevernas öron en gång och de kommer att höra väldigt tydligt vad jag säger. För de kommer att höra de här naturliga ljudvågorna som passerar öronen en gång. Och ett bra sätt är att ta in en bokhylla, fyll den med pärmar och plocka bort varannan pärm. Då får man en diffusionseffekt som är ganska lik skogens och det är väldigt positivt. Då kan man ovanför talaren sätta in något som reflekterar ljud så att man känner att man får tillbaka ljudet och får en talarkomfort som är behaglig så att du inte behöver höja din röst. Då har vi både talarkomfort och bra taluppfattbarhet. Stig Arlinger, professorn i Linköping, vad var det han egentligen sa? Detta var vad jag hörde. Men detta var vad han sa. Men han sa det i ett rum där rummet tillät vokalerna att studsa runt och komma tillbaka och maskera konsonanterna som egentligen innehåller all information. Och ska vi få bukt på det här så måste man ha, enligt mitt tycke, någonting som jag kallar för akustiska strategier. Som handlar om vilken undervisningsmetod man har, vilka tekniska hjälpmedel man har till att undervisa, hur byggnaden och rummet ser ut, vilken inredning man har och vilken utbildning man har i att förstå hur ljud påverkar människor. Winston Churchill sa "We shape our buildings and afterwards our buildings shape us".